Tjena YouTube! Varmt välkomna tillbaka till mitt lilla hotellrum. Idag ska vi åka till Europas finaste strand och jag tänkte vi börjar videon här i hotellrummet lite snabbt. Och det är för att jag ville visa er på kartan hur det ser ut. Bara en liten snabbis för er som undrar. Här så jag zoomar ut lite först. Här ligger ju Grekland och så Albanien. Jag funderar faktiskt på även att åka till Albanien här. Eventuellt imorgon. Men dagens tripp så blir till Europas finaste strand. Och om det är det eller inte, det låter jag vara osagt. Men det har jag fått sagt till mig i alla fall. Och jag tror även det gick att läsa här på Google. Vi är på den här ön här nu utanför Grekland som heter Lefkas. Eller Lefkada eller någonting åt det där hållet. Och nu befinner vi oss här. Och vi ska ta oss över hela ön hit. Och detta är ju som ett enda stort berg. Så man kan åka över bergsvägen här eller runt här. Och jag hade tänkt att ta den rutten som Google visar här nu idag. Och när vi kommer fram då till den här stranden, den ska heta Porto Katsiki någonting. Kanske kan klicka på den och den ser ut så här. Och det här ska vara Europas finaste och mest fotograferade strand. Så ja, vi har inget att vänta på. Vi går ut och hoppar upp på motorcykeln och så åker vi dit. Jo, förresten, en sak till. Ni undrar säkert vad jag har med mig. Och en MC-ryggsäck fick jag med mig hemifrån. Den tog jag som handbagage. Och jag ångrar så bittert att jag inte tog med mig min egen MC-hjälm. Och min sån här hoodie-luvtröja, MC-motorcykeltröja. Det ångrar jag bittert. Något jag är däremot tacksam för att jag tog med mig de här Pit Vipersarna, solglasögonen. De fungerar ju nästan som ett par motorcykelglasögon. För man får rätt mycket insekter och sånt i ansiktet. Och sen så har jag bara med mig lite vatten. Lite extra kläder. Pengar såklart och körkort. Det är egentligen allt jag har. Gamla Bettan startade idag igen. Kolla vad söt man är. Vi får igång GPSen med. Fortsätt åt nordväst. Sedan, gör en U-sväng. Sväng höger. Full tank. I want it full every day before I go ride. You never know if it gets empty. Bilarna håller ut. Det var träffades fram med en lastbil och då tar den hela vägen. Och lastbilen frågar inte först, det smäller.
jag stannar och kollar GPSen. Varning för ko. Här sitter det sådana här tempel överallt, 10 meters mellanrum. Nu har vi kommit nästan halvvägs och jag tog en liten bensträckare och vi kommer ner i en böj här nere vid havet och sen så ska vi ta den här vägen ni ser upp i bergen här över hela berget. Det blir väldigt spännande. Då har vi en stoppskylt, ska vi föregå med gott exempel. Polisbil bakom mig. Det hade varit jävligt roligt om vi blir stannade. Till här framme för nu vill jag ta polisen bakom mig med. Nej, han vill inte med någonting. Men vi kan låtsas att vi stannar här för att göra något. Så, nu kommer de här kringliga bergsvägarna över berget börja. Alla håller ut otroligt mycket. De är vana vid lastbilarna som kommer. Ja, nu går det uphill härifrån nu.
ett litet pitstop och ta en titt på det här. Helt sjukt. Tillbaka zigzag neråt bra länge här nu, så vi närmar oss havet här nu. Det är fortfarande en bit kvar. Fan, inte 24 meter, de står med sig runt kurvan. Stationen ligger till höger. Ja, här nere ligger den då. Europas finaste strand. Vi får se om vi försöker ta oss ner dit och ta ett dopp. Det är bara full trafikstockning hela bergen upp här. Och man kan ju smita förbi ganska så lätt med motorcykel, men det känns ändå fel. Men grekerna som bor här gör ju det. De skiter i vilket, de bara kör ju. Så ja, vi får se. Men kolla vilken jävla syn. Riktigt motorcykeläventyr. Har gått folk, vilket äventyr det har varit idag. Och nu är jag helt slut efter att ha gått tillbaka till hojen här uppe i bergen som jag parkerade. Jag stod på en sån här liten gata bara. Och det var jättesmidigt att gå ner för, men det var inte lika smidigt att gå upp. Och nu kommer regnet också, och jag har inte sådär jättemycket SD-kort kvar att filma på. Utan att jag tackar för mig och tackar så mycket för att ni har kollat på den här videon och hoppas ni tyckte den var rolig. Det är inte så jätteofta vi gör något annorlunda på den här kanalen. Och förhoppningsvis så uppskattas det, och då kanske det blir flera videos liknande från andra länder kanske, att åka MC. Tack så jättemycket för att ni har kollat, så syns vi igen i nästa avsnitt. Och förresten, har ni några frågor om hyra motorcykel och köra motorcykel utomlands, så skriv i kommentarsfältet så ska jag svara er. Ha det gött! Jag var ute och åkte på min rental motorcykel här uppe i bergen, och så stötte jag på en övergiven NATO militärbas. Så vi utforskar den tillsammans. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, bor det en viking med skiftnyckel i hand.